Така. Start i höger 4 plus 250. Och där borta är den vänster 2 plus. Vänster 2 plus till höger 2 plus. 50. Vänster 4 plus 40. Vänster 4 60. Höger 6. Vänster 4. Ja, vänster 4. Höger 6. Lång nyper. Minus på krön. 60. Vänster 4 plus. Öppnar halvlång. Vänster 4 plus. Öppnar halvlång. Det blir lite krön. Nyper till höger 4 minus. Nyper höger 4 minus. 100. Höger 6. 50. Varning. Vänster 4 plus. Över krön. Höger 1 i vägskäl. Bakom träd. Dike ytter. Höger 4 minus, smalt över krön. Höger 4 minus, smalt över krön. Till vänster 6. Höger 6 över krön, 50. Höger 4 minus, upp. Den här halkstra lång, nype 3 plus, nype 3 plus. Sten inner. Så har du nyper där, sten inner. Stil in i lada. 80 vänster 6, 120. Hårnål vänster i vägskäl. Hårnål vänster. Ja. Var den höger 3 minus. Till vänster 3 plus halvlång. Öppnar 60. Höger 4 minus över litet krön. Höger 4 minus över litet krön. Till varning kort vänster 3 plus över krön. Höger 3 plus, vänster 5, öppnar lång, vänster 4, öppnar lång, vänster 5, öppnar lång över krön, 30, vänster 2 i vägskäl, vänster 2 i vägskäl. Till en höger 3 plus, halv lång, vänster 4 plus, 80, vänster 4 plus, 80, höger 3 plus, 60, vänster 4 plus, 80. Vänster 4 plus 80. Krön 120. Krön 120. Sen är det en vänster 5 över litet. Krön 120. Efter det sen har vi en höger 4 minus. Nyper något. Nyper något. Vänster 5 minus 50 förbi vägskäl. Höger 5 minus krön till vänster 4 plus. Höger 5. Höger 5. Vänster 6. 100. Höger 3. Höger 3. 60. Sen har vi en sen vänster 2 sten inner. En sen vänster 2 sten inner. Sen är vänster 1 i vägskäl. Vänster 1 i vägskäl. Ja. Höger 5 minus 40. Vänster 4 plus 120. Höger 4 plus. Till vänster 5 minus 60. Höger 4 plus sten inner. Höger 4 plus sten inner 120. Litet krön i vänster 4 plus. Nyper något. Nyper något. Höger 4 plus 30. Höger 4 plus, sen blir det en varning, sen vänster 4, nyper minus. Vänster 4 minus, nyper nu. 60, höger 6, 450. Och här borta har vi en höger 6 över litet krön förbi vägskäl, sten inner. 120. Och vid eldtornet där, höger 3 plus. Höger 3 plus här.
250. Sen bara vänster 4 plus. 80. Vänster 3 plus. Halvlång 80 förbi vägskäl. Sen en sen höger 4 minus. Sen höger 4 minus. 150. Höger 4 plus. 180. Vänster 4 minus. Vänster 4 minus. 150. Vänster 4 plus. Nyper. Varning 80. Höger 1 i vägskäl. Höger 1 i vägskäl är framme. Höger 3. Nyper 2 plus. Nyper 2 plus. 250. Vänster 5 över krön, 120. Sen vänster 5 minus. Vänster 5 minus, 80. Höger 4 minus över krön, 250 förbi vägskäl. Krön, höger 4 plus, öppnar halvlång, nyper något. Där framme alltså. Ja. Öppna och nyper något. Sen vänster 4 plus. Vänster 4 plus. Höger 3 plus. Höger 3 plus 40. Jävlar. Vänster 5 minus. Kings 60. Ja. Vänster 3 plus. Vänster 3 plus. Sten inner. Höger 3 minus i vägskäl. 250. Sen är det höger 5 minus över krön 50. Vänster 3 minus. Höger 5. Sen vänster 3 minus. Sen höger 2 plus. Höger 2 plus. Vänster 5. Och vänster 1 i vägskäl. Stenen där höger. Nej! Fan! Så är jag.